Tingsryd-företaget. Jesper Johansson som kommer med fart. Avslut mot Ragnevall, dock utanför. Ragnevall kan inte hålla den. Bra för Tingsryd som istället kan komma 3-2. Se upp här nu. Benker där. Benker och gör mål. Sebastian Benker 10-0-0 in i period nummer 1-0-1 för Tingsryd. Lätt. Persson. Mycket trafik igen framför Silstedt som inte ser någonting. Och där har vi mål. Det är Persson. Marcus Persson. Det bär frukt med mycket folk framför kassen. Jag vågar redan nu sticka ut hakan och säga att det här är det bästa laget jag har sett i år. Tingsryd. Kommer de igen och där har vi 0-3. 11-58. Jättesnyggt spelat även där. Men han är... Det är mål. Det är mål. Spel 5-3 för Möller. Strid. Det är Herman Hansson som trycker dit reduceringen 1-4. Och då faller alltså utvisningen på Rasmus Johansson på 1-0-5. Och då kommer lagstraffet som Johan Larsson avtjänar att tickas upp på 2 minuter. Brytning av Lahti va? Marklund byter. Mellan 3 spelare. Dåligt byte av Marklund. Ja. Och där har vi 1-5 i powerplay för Tingsryd. Oj, oj, oj. Nu är det rena tempoväxlingar. Nätterberg. Mål. Pontus Nätterberg. 1-6. Och då har vi ett jättegurgel. Det, ja. Är det rantat, hallå? Ja, det är det. Det är inte helt oväntat. Nej, det är inte vackert. Det är det inte. Ligger en Tingsrydspelare där? Lilja har en uppgörelse med någon. Ja, Lilja han... Grattis Tingsryd till segern 1-6. Vi börjar med dig. Vad tycker du om dagens match? Jag tycker vi inleder väldigt bra måste jag säga. Första perioden. För att vi... Jag kan tänka mig att spelarna var lite nervösa inför den här matchen i och med att vi har torskat 2 raka. Va? Men man märkte innan också att det var en annan laddning hos spelarna nu än inför de senaste matcherna här. Så att, bra fart har vi första perioden, släpper pucken snabbt till varann, går tidigt på avslut. Precis som vi har pratat om vi ska göra. Och helt mycket godkänd första period. Sen tycker jag vi på något sätt faller tillbaka. Inte bara på vår egen bekostnad utan också naturligtvis både Mörrum som stör oss lite högre upp. Vi drar på oss en massa, tycker jag, onödiga utvisningar. Vissa vet jag inte om det var utvisning eller i och för sig, men tempot sjunker, vi tappar fart och jag tycker att Mörrum i andra perioden är bättre än vad vi är. De åker mera skridskor än vad vi gör och så vidare. Sen tycker jag sista perioden var en hel del utvisningar också och 50-50 tycker jag det var om vi tittar till spelet. Men vi vinner tack vare en riktigt bra första period. Hur gör ni för att mobilisera tillbaka tempot? Ni kommer upp lite grann till i tredje där, framförallt efter 1-5. Vad är det som händer psykologiskt i laget? Jag vet inte om jag kan svara på det, vad det är som händer då, jag vet det var lite smågrinigt där ute ett tag också och man hörde ju vås att
att de eldar upp varann lite grann mer, och om det nu är det som gör det, det vet jag. Är det derby? Ja. Fredrik, din syn på saken? Ja, det är väl det är nästan samma, kan jag tycka. Jag tycker visserligen att vi också startar matchen. Första fem är helt okej. Alltså, vi är med skridskomässigt. Däremot så är det som Martin säger, att de släpper pucken snabbare än vad vi gör. Tycker ändå att vi krigar. Men sen är det ju så här att det står egentligen 4-0 efter första. För de har väl en puck som är diskutabel om den är inne eller inte där. Men det är 3-0. Vi förlorar första perioden. Visst, vi håller modet uppe, men vi kan inte stå och säga det varje match att vi är med. För vi är ju inte med på tavlan, så är det ju. Dock är det ju en höjning spelmässigt. Jag tycker vi krigar hela matchen, andra perioden, så vi gör det bra. Men vi måste ju bli effektivare när vi ska göra mål. Det är där vi vinner matcher. Sen är det ju, som sagt, då vinner Tingsryd i det andra perran ändå. Och tredje perioden, fine, vi får 5-3, gör ett mål där. Hade vi fått en tvåa, ja, man vet inte, men det är fortfarande för långt avstånd. Målen de gör, det är ju skillade spelare vi möter, det visste vi om innan. Vi släpper till för mycket skott i sektor 3 eller slottet framför vårt mål. Det är ju ett återkommande från de andra matcherna. Men vi kör på bra. Generellt sett över 60 minuter kanske det är det bästa vi har gjort på hela säsongen. Men vi förlorar matchen och man är ju dyrförbannad på det. Derby. Aldrig kul. Aldrig kul att förlora. Men du var inte riktigt nöjd med inledningen att du tränade. Det var ju för det kom 3-0 där. Alltså det var ju bara för att markera att vi skulle lugna ner oss. Alltså vi har haft de här inledningarna varenda match. Och det är ju tufft mentalt. Framförallt nu när man kände att killarna var med. Alltså åkmässigt. De vill mycket. Men vi måste göra rätt saker. Vi gör det mer idag än vad vi gjorde. Alltså i första perioden vad vi gjort innan. Men vi tummar på små detaljer. Vi backcheckar stenhårt första målet. Men vi backcheckar ju på fel gubbe. De är 3-2 från rörlinjen. Vid blålinjen så skulle de vara 3-3, men vi åker ju på fel gubbe. Så de spelar ju den till han som är fri. Och det är sådana här små grejer som händer när vi är lite styrkade i självförtroendet. Alltså. Ja, alltså det är ju, efter en sån här match, eller efter varje match, så är det ju naturligtvis, det är svårt att mobilisera. Alltså, vi måste vara jättetydliga i det vi tränar på hela tiden. Och framförallt tilltron till det, att vi tror på det vi håller på med. Jag tror och hoppas att imorgon när man har samlat sig, att man kan se grejer som framförallt att vi krigar en hel match. Spelar vi så här i varje match, då kommer vi att ta poäng. Men vi har inte spelat så här innan. Jag tycker att vi är där idag lite mer än vi varit innan. Men det räcker inte. Det räcker inte långa vägar, ska jag också säga. Tyckte det så helt okej ut idag. Det är väl målen som saknas. Och visst, vi gör ett i 5-3, men vi skjuter, vi träffar inte mål. Vi hade väl två skott i slutet på andra, måste det ha varit. När vi egentligen hade vi träffat målet, vi skjuter över två sista skotten, så kan den kanske ha gått i mål. Oskärpa. Så det ser ut på träningarna. Så där måste vi höja upp oss. Och ni får reda på om utvisningarna renderar i några avstängningar, matchstraffen alltså. Jag tror att vår kille Rantatalo kan få förlängt. Resterande är nog bara sista sekunderna. Nej, jag har inte hört någonting om det. Jag hörde bara lite ryckas i båset. Han linjemannen sa att även deras kille som skickade in Ovesson i stolpen där. Ja. Att han kommer att få förlängt eller vad man kan rendera i. Något sånt. Ja. Ja. Nu kan man förvänta sig att Jakob och dig spelar nästan. Ja, det tror jag nog. Protokollet, jag kollar det här, då är det game, du ska match på både Jakob och dig. Ja. Det är inte match på den.
Men det är det däremot på Vattenfall, så den går inte i disciplinen med låt. Ja, det är bra. Okay. Tack så mycket. Tack. Grattis. Tack.